allesammans, är det dags igen för teamtestar. Ny bana, ny äventyr. Idag har jag gjort med biograffilm. Men så fin man bara kan vara när man går på biograf. Scarf, vax i håret. Ska säga att det var lite otäck, men för den här killen är det inte mycket som otäck. Prova! Ha! Service! Tjena Åke, tack för botten här. Jag sitter redan i ordning här. Är det film då? Mm, klassiker är det. Snyggt! Men du, jag har gått av tid så får vi se igår. Biografen var lite svårt att hitta mellan salarna, men Ove där borta sa att det skulle vara rakt ner. Jag kan inga problem det här. Bra popcorn. Kommer lite konstiga ljud där inifrån bara, men nej, det ska inte vara någon fara överlag. Oh shit, det här var ju... Det är lastgammalt allt nu. Nej, vänta. Nej. Tyckte jag såg en kille där inne. Så vi ändrar snubbar. Okej, okay. Tredje gången gilt här nu. Det här kan inte vara så jävla farligt som det går. Men gör det fort, okej? Okay? 1, 2, 3, till testa! Okej, det värsta är över. Skarfen flög av, håret släpptes ut, men det ser mysigt ut. Ja, sätter du den här då. Ja, det blir mysigt. Det kommer inte så mycket folk, eller? Ja, det ser jävligt fint ut alltså, förutom att det är jävligt otäckt och det är fan mycket konstiga ljud alltså. Ja, nu börjar det! Fy fan! Nej! Nej, vad fan! Ja! Fufu! Jag är inte farligt väggarna alltså. Jag rekommenderar ingen under 11 år att ens gå in här. Skulle man ändå vilja, då har man bara med sig till vuxen alltså. Nej, biografen, båda barn, ruggigt osäkert alltså. Jag är ganska modig ändå, men det här var något annat. Till nästa gång, ha det så jättebra.